Trots att börsen rusat uppåt de senaste dagarna efter inflationssiffersläppet nu och att det förmodligen genererat en hel del FOMO världen över, så finns det säkerligen en lika stor skara som sneglat på den här 4-procentiga avkastningen som man får på ett klassiskt sparkonto nu och tänkt, fan, ska man skjutsa in pengarna där nu och säkra upp en avkastning som i alla fall nästan täcker inflationen? Yes or no, let's go. 80-90% av amerikanska CEOs förutspår att vi är på väg mot en recession nästa år. Det spekuleras i att fastighetsmarknaden kanske kommer krascha helt, att ett tredje världskrig är runt hörnet. Och vad ska man med pengarna till på börsen om alla de här grejerna nu inträffar? Det var alldeles för länge sedan jag körde en sån här uppdatering. Glöm inte bort knapparna där nere bara, så kör vi. Just nu är det de klassiska tech-aktierna i sällskap av en del cykliska bolag som håller aktiemarknaden vid liv. Meta har gått som tåget. Netflix, Amazon, Apple, Google. Börsen har tydligen kommit på att den här typen av bolag har en låg skuldsättningsgrad generellt och har rätt så feta cash-reserver. Och då, till skillnad från en ganska hårt straffad och räntekänslig fastighetssektor, så har de blivit uppskjutna till månen. Tillsammans med de gamla goda bitcoinarna och ethereumarna, om ni minns dem. Känner mig äntligen rik igen. Dessutom, de stora världsindexen, aka marknaden, som till en väldigt hög grad består av just techbolag, har ju för fan gått upp typ 18% hittills i år. Så, ja, man kanske skulle passa på att sälja av nu så man i alla fall har råd med några nyårsraketer och köra upp i det. Många frågor som cirkulerar där ute nu. Och jag ska göra mitt absolut bästa för att förklara vad vi står inför för utmaningar framöver och vad ni behöver hålla utkik efter. Oavsett om ni går i aktieköpartankarna, sparkontotankarna eller om ni fastnat någonstans mitt emellan. Eller så vill man bara oskyldigt nog få ett litet bättre grepp om vad som pågår världen över. Felix Nordqvist, reporting in for duty. En liten statusrapport från portföljen. Tittar jag på Avanza så ligger jag ungefär 30% upp i år, mycket tack vare allokeringen i kryptocertifikaten. Men då var jag desto lägre ner förra året kan man säga. Högre risk, högre volatilitet, längre sparhorisont required. Ett tänk som ni gärna får ha med er när ni kollar på det här avsnittet också. Och när ni liksom finular på hur pass investerade ni vill vara i aktiemarknaden. Fondroboten Lysa, lite drygt 16% upp i år. Och där ligger jag faktiskt just nu nästan till 100% i cash av olika anledningar. Lysas sparkontoränta ligger nämligen på 3,9% just nu, obundet. Sjukt stabilt jämfört med många av de klassiska bankerna. Är ni sugna på dra igång ett konto på någon av de här plattformarna eller kanske höra mer om min personliga ekonomicoaching. Använd er då hemskt gärna av affiliate-länkarna nere i beskrivningen så får jag lite cash på köpet också. Hur som helst, vi börjar med inflationen och räntan. The usual suspects. I USA så pausade man ju ränteförändringarna i november. Detta för att liksom kunna ta emot mer data och processa de här prisförändringarna. Och kanske, om man läser mellan raderna, så kommer man eventuellt behöva lätta på räntetrycket under de nästkommande 12-18 månaderna. Varför? Jo, men dels så vill man ju såklart inte att arbetsmarknaden eller den ganska hårt belånade fastighetsmarknaden ska krascha. Och sen så betalar man just nu mer i ränta på sin egen statsskuld än vad man gör till militären. Detta under rådande Bidenomics. Ingenting som gemene amerikan liksom uppskattar. Trots detta så måste riksbankerna både på amerikansk mark och här hemma i Sverige hålla sig till sina rätt tuffa strategier och inte låta folket hoppas för mycket på att räntan kommer sänkas inom för snar framtid. För vad händer då? Jo, inflationen kommer ju såklart att börja smyga tillbaka upp då. Det vill man ju såklart inte göra när man haft ett sånt här bra flow i inflationsbekämpartider. En månad här och där spelar sällan någon större roll, även om det ibland kan leda till falska förhoppningar på börsen. And is that where we are, you may ask? Kommer till det. Skulle man se ett tydligt upptick i inflationsdata ett par månader i sträck, då är det svårt att tänka mig att börsen skulle må speciellt bra av det. Det innebär ju ofta att räntan måste upp ytterligare, men inte stramat åt tillräckligt mycket. Det skickar liksom fel signaler till börsen när inflationen ligger högre än räntan. Men en månad med lite motvind, sällan någonting superjobbigt att ta itu med. Vi tar de senaste dagarnas börsrally som exempel. När inflationen nu visade sig ha stigit lite i den senaste rapporteringen den 14 november, så rörde sig ju börsen uppåt. Och det har nog mycket att göra med att marknaden nu känner en trygghet i att Riksbanken liksom har tillräckligt med information för att kunna strama åt ekonomin lagom hårt. För säg att inflationen skulle sjunka för snabbt, så kan ju det givetvis ge oönskade konsekvenser på börsen. Om folk spenderar mycket mindre helt plötsligt, kan ju det bli en för tuff våg för den ekonomiska tillväxten och även såklart för arbetsmarknaden. Sämre intäkter för företagen, större risker för saker som uppsägningar. Och precis egentligen på samma sätt som om inflationen skulle öka för snabbt. Kronan går åt helvete, lönerna hänger inte med, det ökar
ekonomiska klyftor i samhället. Ja, det kan bli en ganska fet ekonomisk katastrof på sikt. Den risken har vi dock förhoppningsvis i backspegeln nu. För den här gången i alla fall. Nu borde man liksom veta hur man ska ratta styrräntan för att hitta en lagom brant väg ner till 2%. Och ju mer förtroende den svenska marknaden har för Riksbanken och den amerikanska centralbanken Fed, och ju fler orosmoln som liksom reds ut, desto bättre kommer börsen gå. På sikt alltså. Och ifall det var någon som tvivlade, vi fick ju faktiskt återigen ett tydligt bekräftande på hur pass beroende den svenska aktiemarknaden är av den amerikanska. För det var en minst sagt positiv reaktion på börsen här hemma när beskedet kom att inflationen sjönk där borta. Detta alltså trots att Fed inte höjde räntan i november. Och speaking of räntehöjningar, det lär vi på gott och ont få se mer av här hemma. Eller i alla fall höga nivåer över tid. För låga räntor här hemma i dagens klimat lär leda till att kronan försvagas ytterligare mot till exempel dollarn. Och att man liksom då importerar inflationen istället. Och Riksbanken känner nog absolut inte, speciellt med en stigande inflation nu i oktober, att man har så mycket att förlora på att höja räntan lite när det är dags nästa gång. Embrace yourselves for some goddamn blodpudding till julmat. Men inget fel med det. Mycket järn. Okej, men vad ska man göra med all den här infon då? För att kunna traska iväg med någon form av klarhet. Det är ju snack om recession under nästa år också, som jag nämnde i introt. Är inte det dåligt? Först och främst, trots att 80-90% av alla CEOs tror på en recession nästa år, så tror de flesta på en mild recession. Och definitionen av en mild recession är en försiktig minskning i ekonomisk aktivitet mätt i BNP, en försiktig ökning av arbetslöshet och, you guessed it, försiktig minskning av konsumtionen. Typ sånt som naturligt knackar på dörren efter år av extremt låga räntor och hög ekonomisk tillväxt. Inga konstigheter egentligen. Vi satte oss själva i den här skiten, kan man säga. Dessutom så brukar börsen ta som mest stryk innan en recession. Inte under själva recessionen när man liksom vet om den. Osäkerheter om eventuella framtida kriser hatas oftast mer av börsen än när man typ är i dem. Avkastningen är faktiskt oftast bättre under pågående kriser än innan, då allt skit liksom ska försöka prisas in. So far so good, kanske ni tänker. Har botten nåtts? Här kommer någonting negativt. Och sen kommer jag ta någonting positivt. Och sen en liten slutsats. Vi har nämligen någonting som kallas för den inverterade yieldkurvan. Ett fenomen, kan man säga, för att överdramatisera allting. Som har förutspått en hel del börskrascher bakåt i tiden. Framförallt recessioner. Om ni tittar på det här diagrammet sen med förstoringsglas, så kan ni se att kurvan inverterat innan varje stor ekonomisk kris. Och vad betyder det här kluddret? Kurvan går ner under nollstrecket varje gång tvååriga statsobligationer har en högre avkastning än tioåriga. Och det hände alltså till exempel före börskraschen 91, 2001, 2008 och strax innan pandemin, vilket är lite creepy. Nu har den också inverterat och börsen fortsätter uppåt. Också lite creepy. Och vad menas med inverterad yield? I ett normalläge så kan man ju kräva mer avkastning för någonting längre fram, eftersom tid oftast innebär fler osäkerheter, vilket då helst ska avspeglas i avkastningen. Hur fan ska man liksom veta om jorden ens finns kvar om 10 år? Så, rimligt att tänka att 10 års statsobligationer bör ha en högre avkastning än tvååriga. Då du i alla fall kan vara rätt säker på att staten kommer betala tillbaka pengarna du lånat till den. Den amerikanska i det här fallet. Jag tror att de har ett hyfsat track record genom åren. Nu är alltså avkastningen högre på 2 års statsobligationer, vilket är ett tecken på att marknaden förutspår sämre tider på kort sikt jämfört med lång sikt och vill ha mer avkastning på sina obligationer därigenom. Hualigen. Tittar man på högrisksegment som de stora kryptovalutorna till exempel, som man kanske kan anta att folk nästan enbart slussar in stora mängder pengar i lågränteklimat eller under generella högkonjunkturer, så går ju de som tåget just nu. Har gjort hela året egentligen. Vi har ETF-er som tillverkas till höger och vänster. Ett större intresse från institutionellt kapital. Och liksom en högre acceptans bland gemene man. Detta i kombination med ett minskat förtroende för den klassiska banksektorn, kan man säga. Kan man tolka det här som en indikation på att ekonomin tuffar på rätt bra? Oklart den här gången. Så, vi har en rätt splittrad jury. Är the bottom nådd eller kommer det nästa år? Eller året efter det? Vi har inflation och en räntepolitik, arbetsmarknad och en kryptomarknad för den delen, som tyder på att
saker och ting är ganska bra just nu. Och att den stora faran kanske är över för den här gången. Sen så har vi en yieldkurva, ett stort lass med CEOs. En krigsoro för att säga emot mig själv helt och hållet, en hög ränta. Som kanske sammantaget talar för att vi borde smyga fram med försiktighet. Jag själv månadsinvesterar ju brett som bara fan fortfarande. Det är för att hålla mig själv exponerad mot börsen och inte liksom gå miste om avkastningen på lång sikt. Med det sagt är jag ju beredd på att det eventuellt skiter sig igen under nästkommande 12-24 månaders period. Men med pengar som jag vet att jag kommer behöva, eller eventuellt kommer att behöva under de närmsta åren, så håller jag dem rätt tryggt och säkert på de här sparräntekontorna hos till exempel Lysa. Har ni några frågor, andra orosmoln som ni tycker att jag borde ta upp? Hur tacklar ni tider som dessa? Hejdå!